Jag heter Linnea och jobbar till vardags som siminstruktör. Med de här instruktionsfilmerna är min ambition att ge tips och råd som förhoppningsvis gör dig till en bättre simmare. Målsättningen med flytläget är att få ett motståndsfritt läge i vattnet. Var parallell i kroppen. Likna talet 11. Ha armarna över öronen. Tryck fram bröstet med hjälp av magmusklerna. Och håll blicken rakt ner. Sträck ut fötterna. Använd ryggen och inte axlarna för att få armarna i rätt position. Här förbereder du armarna för att senare hämta kraft just från ryggen, eftersom den är starkare än dina axlar. Så här kan det se ut när fötterna pekar neråt. Benen åker ner, huvudet åker upp, armarna glider isär och du tappar både flytförmåga och position. Ett annat vanligt fel är att armarna hamnar för lågt, vilket gör att huvudet hamnar för högt. Och då sjunker benen som ett ankare. Ibland kan det bero på att man inte är tillräckligt rörlig, men det finns hopp. Med hjälp av en foamroller och exempelvis de här tre enkla övningarna kan du förbättra din rörlighet i axlarna. Gör gärna övningarna innan träning. Frukt under hakan kan vara ett sätt att komma ihåg hur det ska kännas att hålla huvudet i rätt position. För att hitta rätt fruktstorlek, se till att ditt huvud blir som en förlängning på din ryggrad. Stjärnan är en övning som gör det lättare att prova flytläget flera gånger i en följd. Likna talet 11, ända ut i tårna. Armarna över öronen, tryck fram bröstet med hjälp av magmusklerna. Blicken i botten, tänk på apelsinen. Tack för att du tittade! Hoppas du har fått med dig något som kommer vara till nytta för dig och din simning. Har du frågor på det här klippet? Lämna i så fall en kommentar i kommentarsfältet. Och du, glöm inte att se de andra delarna i min instruktionsserie. Om du prenumererar på min kanal här på YouTube så missar du inga nya filmklipp i framtiden.